Det jag har tänkt göra en grej på, det är kvinnlig onani. Det har inte varit uppe på säkert 2 år. Vi har ju inget uttryck för det. Om ni har tänkt på det. Har vi inte? Män har ju runka, vad har vi? Pulla är väl det som är... Pulla. Ja, precis. Pulla. Men det har ju en annan innebörd, skulle jag säga. Klittra. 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 Flillra. Klitoris. Gnida. Snopp finns. Snippa fanns inte förut. Kanske snippra. Nej, men vänta lite nu. Nu måste vi backa bandet. Snitsla. Gulla. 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 Nulla. Nej. Det blir inte kan bra. Kan inte du skärpa dig nu, Johanna? Jag kan inte ha det på det viset. Nej, självklart menar jag... Nej, men jag menar inte att vi ska ha en bild på klitoris på det sättet. Det här ska ju vävas in i en text som handlar om hur man kan utveckla den kvinnliga onanin. Förlåt oss. Fortsätt, Jessica. Jag tycker det är intressant. Fortsätt bara. Så att säga... Ja, det ska vara ett uppslag som också ger fina tips, det vanliga, som jag brukar göra. Och sen också kanske ett nytt begrepp som vi är först med, helt enkelt. Nulla. Ja, men Louise, har du lust att läsa min text?